För andra gången i år publicerar Riksbanken sin stabilitetsrapport. Vad gör ni för bedömning av den finansiella stabiliteten? Vår bedömning är att det svenska finansiella systemet idag fungerar väl. Bankerna har god lönsamhet, bankernas kunder har allmänt sett god betalningsförmåga och den finansiella infrastrukturen i Sverige är också säkert. Men samtidigt är det så att vi har ett stor finanssektor. Bankerna är nära sammanlänkade med varann och de har en stor andel marknadsfinansiering. Och det här betyder då att det är ett system som är ganska känsligt för olika typer av risker. Vilka är de största riskerna idag mot den finansiella stabiliteten? Ja, vi ser att det finns risker med hushållens allt stigande skuldsättning. Idag är det ju så att räntorna behöver vara låga därför att vi behöver få upp inflationstakten till vårt inflationsmål på 2%. Men då är det samtidigt lätt att låna och då finns det en risk att man helt enkelt lånar för mycket och det är en risk som behöver hanteras. Vilka åtgärder vill Riksbanken se nu? Ja, en viktig åtgärd det är att man förtydligar Finansinspektionens mandat. Det vill säga att man gör det klart vad Finansinspektionen både ska göra och bör göra och att man ser till så att det juridiska regelverket är sådant att det är klart och tydligt när Finansinspektionen fattar beslut inom det här området. Finns det fler åtgärder som Riksbanken vill ska vidtas? Ja, vi har sett under en lång period att bostadspriserna stiger och att de stiger snabbt. Och samtidigt så är det så att de svenska hushållen för att då i den miljön har råd att köpa bostäder lånar allt mer. För att det här inte ska leda till stora risker både för enskilda hushåll och för samhällsekonomin så behöver vi på ett eller annat sätt se till så att det blir både lite dyrare och lite svårare att låna så att det helt enkelt inte går för fort på bolånesidan.